då är pausen slut. Så det man sa för pausen då är att det startar med deregulering av väg, godstransport på väg. Så sker det en ändring i 1975-76 där tre centrala personer i USA bestämmer sig för att deregulera luftfarten. Kahn, Kennedy och Ford. När de deregulerar luftfarten så är de bekymrade för en ting. Vad sker med trafiken ut till de mindre flygplatserna i det som kallas periferi i USA? Och den var helt säker på när de deregulerade denna typen trafik var att det kom till att gå ner. Och så sker det motsatte. Och grunden till att det motsatte sker är att med deregulerad luftfart får du den NAV EIC-systemet. Hovedsträckningar och matesträckningar. Så fler och fler aktörer tillbyr sig transport. Mindre sällskap på sträckningar med lite trafik och stora aktörer och många aktörer på huvudsträckningar. Det betyder då att du kan flyga från, låt oss säga, San Diego för du ska studera på västkusten av USA och flyga inte till Los Angeles som är alternativet via ett nav. Det pussiga var att navet blev lagt mitt ute i en örken för att det var det enaste det var god plats till att lägga en flygplats, och så flög du från den huvudflygplatsen för exempel till Europa, och du skulle till Molde, så du måtte över ifrån, låt oss säga Europa var Köpenhamn, till flyet via Oslo till Molde. Så flera och flera flyger. Flera och flera aktörer tillbyr transporten, och flera aktörer är stora transportörer som flyger på huvudsträckningar och konkurrerar och kan konkurrera där. Men en god del är små sällskap som är knytt upp mot de stora sällskapen när det gäller luftfart, eller som transporterar på korta distanser. Och det vill säga på godsstat är det en som äger en lastbil som står för transporten på kortsträckningen, för exempel. Vad har Virgin med det att göra? Jo, det betydde plötsligt att detta platesällskapet här, tror jag ägaren heter Richard Branson, har pengar till övers och kan investera i. Och tänker han Branson som följer. Vad händer är det att folk som har mycket pengar vill att bruka det? Jo, sannsynligvis när de ska ut till en annan plats de ska. De har god råd, de vill säkert fara fort. Låt mig starta ett flygsällskap. Så för att vara ett platesällskap så blir det ett flygsällskap. Och de övertäcker transporten av passagerare. Sannsynligtvis på huvudsträckningar. Men, inte nödvändigtvis. För det dyker upp en yre som etablerat ett sällskap man kallar Ryanair. Och där du får då är den andra effekten av det. Alltså du får alltså NAV-systemet som gör att du får flera aktörer på alla sträckningar. Och det är flera väljer i, så det är den ena fördelen. Den andra effekten är att de flesta som är ute och reser, de reser från här via en plats dit och så vidare dit. Så de reser i ett nätverk. Men Ryanair tänkte som så. Och han är IRA. Och jag tror att IRA, sånt som engelsmännen ser på det, är som så enkelt att se på sunnmöringar, som inte är nödvändigtvis pent tänkt om sunnmöringar, är att de är lite intresserade i att tjäna peng. Och han tänkte som så. Okej. Ryanair, Irland, har en stor by som är huvudstad, heter Dublin, och här borta ligger London. Folk i Irland kan gärna tänka sig att gå ut på en pub. Och nu har jag gått ut på alla pubben i Dublin. Och så säger jag, vad händer den närmaste platsen där många pubbar? Jo, det är London. Så de startar i direkt ruta från Dublin till London. Blev det en succé? Eller för att spörja sån, har du hört om Ryanair? För det blev etablerat för länge sedan. Existerar det framdeles? Är det en stor aktör? Ja. Så i tillägg till att få ett NAV-system som var ett nätverk, så fick du direkt där ute från ett punkt till ett annat.
Så fler och fler av dessa aktörer som etablerade sig där det var rum för det. Och det var inte nödvändigtvis sådana att det var de som hade bäst råd som flög här. De som flög här hade sannsynligtvis dålig råd, men de fick råd till att flyga, för det direkta upplägget hade många nog kunder och flög på en distans där det tillträckte folk med dålig råd och kunde tillbjudas till låg pris. Så det fick så kallad lågprissällskap. Så Navike och lågpris blev utfallet. I utgångspunktet var luftfarten reglerat genom bilaterala avtalar. Det betydde att USA förhandlade med Norge. Så SAS, som flög från Norge till USA, fick in, genom en avtal lov att flyga passagerare från Norge till USA och från USA till Norge. Men inte inlands. Så hvis ett amerikanskt sällskap skulle flyga en amerikaner från USA till Norge, så fick de lov att flyga från New York till Oslo, Fornebuen i gamla dagar. Men de fick inte lov att flyga vidare, så de måste över på ett annat fly. För avtalen regulerade det så att det mellanland flög ett visst antal sällskap som hade en avtal. Inlands flög det nationella sällskapet. Och nästan alla land hade sitt eget flysällskap. Så i Storbritannien så heter det British Airways. Själv om det var flera så blev det ett kortare som blev det. I Frankrike heter det Air France. I Italien heter det All Italia. I Tyskland heter det Deutschland Air, men det heter Lufthansa. Men stort sett hade alla land sitt eget flygsällskap, en så kallad flag carrier. När du deregulerar så måste du fjärna de bilaterala avtalen. Så gradvis gick dereguleringen i riktning av att fler och fler land tillät fler och fler sällskap att flyga mellan dem, och då kan du flyga stort sett fritt. Men det tog alltså EU cirka 22 år för att de startade dereguleringen i USA till han blev genomfört någorlunda fullt ut i Europa. Men problemet är alltså då, vad med dig som ska flyga via inlands, det är så ett cabotage. Alltså de flyger på en internationell sträckning, men så ska de via det nationellt. Och det var den diskussion som tog längst tid att få avklara och få löst. Men per idag så är det så att cabotage på gods, alltså inlands via transport, ska vara begränsad av EU. Men gradvis har EU genomfört traktatet så gör att det mindre och mindre av transporten är regulärt. Men fortsatt är han regulärt. Privatisering är alltså lite annorlunda. Privatisering betyder att offentliga sällskap, ägda av offentlig sektor, blir säljt ut till privata. Det är den första typen privatisering. Att sällskapet som är ägd av privata. Men det är två måter att privatisera på. Och det ena är att privatisera driften och det andra är att privatisera finansieringen. Tusentunnelen i Molde är ett exempel på privatiserad drift och finansiering. Det betyder att tunnelsällskapen måste betala allt det kostar för att hålla tunneln öppen. Och det är de som driftar den och det är de som samlar in pengar till den. Men den normala privatiseringen du fick i Norge när det gällde persontransport för exempel var att bussällskapet var privat. Men staten genom fylkeskommunen betalte för det. Så att kunden betalte inte fullt ut prisen. Det var delvis privatiserat. Så där är det forskjell. Och så är det två ting du kan. Det är den kortsiktiga driften som kan privatiseras och det är den långsiktiga pengeinkrävningen. Och när det teker buss eller hurtigbåt för den del, så är det så att en del av kostnaderna är samhället eller staten som tar på sig, så det är inte fullt ut privatiserat. I Europa fick man också ett TEN. Det han önskade sig var att få ett transportnätverk som fungerade på tvärs av landegränser. Trans-European Network. Det betyder rätt och slett att transporten från, låt oss säga, Spania via Frankrike till Tyskland skulle gå mest möjligt uhindra. Transporten från Nederland via Tyskland till, låt oss säga, Österrike skulle gå mest möjligt uhindra. För att få det till så trengde du att laga till mer infrastruktur. Och det måtte alltså EU ställa upp med pengar till att finansiera det.
en sista test på om tavlan fungerar. Det är Malmö. Och det är Köpenhamn. Mellan Malmö och Köpenhamn gav det ett TEN-projekt. Kallas Öresundbrui. Som är alltså då finansierat genom Trans-European Network Fund. Som gör att det är enklare att komma sig från Malmö till Köpenhamn när du har i bru, för alternativet var i gamla dagar att ta i färja. Så TEN var ett försök på att laga sammanhängande nätverk. Grunden till att det är, uppstår är att EU bestämt sig för att ha en fälles transportpolitik. CTP, Common Transport Policy. Där de hade haft och framdeles ha en fälles landbrukspolitik. Och hvis du lurer på om fälles landbrukspolitik, så på utländska heter CAP, är billig, så svarar nej. Betyder att det är mycket pengar till fälles transportpolitik, så svarar nej, för jag brukar upp på andra ting. Så problemet deras uppstår att när de ska finansiera det här, så har de inte nog pengar. Och de skulle fullföra detta programmet fram till 2010. I 2008, i september och oktober, får de finanskrisen. Och det kan gjetta om det har gjort att de fick mer pengar. Och svarar ju så sagt, nej, det gjorde de inte. Slik att det blev vanskeligare att genomföra projektet. Men det är en idé om att du ska laga sammanhängande infrastruktur på alla områden. Sjö, järnbane, väg och luftfart. Luftfarten är stort sett privatiserad, eller i alla fall deregulerad, så att det är mindre medel att hämta till att laga flygplatser och sånt. Det mesta pengarna går till järnbane eller väg. Men det du får med globaliseringen är att det blir mer behov för privatisering och i alla fall deregulering. Framdeles vill det vara så att man har en del reglering, som jag sa. Fart, rättning och så vidare må vara reglerat. Kan du ändra på den där? Så jag svarar ja. Svenska gjorde det i 1968, tror jag va? Och i löpet av ett minut så sa de på vänstersidan där de körde till Valle. Och så svingade de över och började köra på höger sida. Men där du ser här att detta är svenska systemet för. Du måste snurra på hovet hvis du får dagens system. Så där det gjorde var flytta trafiken från vänstersidan vägen över på höger sidan vägen. Gick det smärtefritt? Nej! Inte helt, men förhållsvis smärtefritt. Så det går faktiskt att göra omfattande ändringar i regleringen och för att det. Grunden till att det inte är något problem om ni kör på vänstersidan i Australien eller på Kypros är ju väldigt enkel. När du kommer till Kypros eller Australien så kommer du sjövägen och ska på land. Och hvis du prövar att köra den andra vägen än resten av de kör, så vill du förr eller senare känna att det luras dig att snu, så det är det enklaste. Och det får jag säga att Storbritannien har inte något direkt press på sig att ändra från vänsterköring till högerköring. Men det är bitterligt arrogant hvis du spör mig när Storbritannien, och det är i Storbritannien, och du träffar en britt och så säger att här kör man på rätt sida av vägen. Ja, det är mellan 60 och 70 miljoner britter. Men det är ju mindre än 15% är det där, av EU, av antal som bor i EU. Men de, nästan alla de kör på den andra sidan. Så varför ska 15% ha rätt och 85% fel? Må du nog vara britte för att känna fyllt ut. Då närmar man slutet på kapitel 5 och ska ta chatt kapitel 6. Men dereguleringen gjorde att det blev enklare att flytta godset mellan de olika transportformen, väg, sjöbana och kan det vara. Det blev möjligt att bruka flera transportmedel för att komma nya aktörer in. Och det blev enklare att få fram transporten för att få ett Nava-ekosystem. Så det var flera tillbud på alla sträckningar i deregulerat transportnätverk. Så kan man säga, är det så att det är entydigt sammanhängande? Nej, det är det inte. Och britterna deregulerte busstransporten och 10 år efterpå konstaterade att det var inte nödvändigtvis vellyckat. Och grunden till att det måste vara lite
sikre på konklusjonen nesten før de hadde dreget, var at de deregulerte busstransporten i London på en annen måte enn resten av England. Grunnen til at de ikke deregulerer den i Skottland, er at Skottland har sitt eget parlament, så de må bestemme det. Og hvis det følte med i debatten om Skottland skulle rive seg løs, så er det en stor forskjell på politikken i Skottland og i Storbritannia. For jeg tror at i skotske parlamentet så sitter det en konservativ, mens flertallet i det engelske parlamentet er enten konservative eller liberaldemokrater. Det som gjorde det i tillegg enklere å forbedre transporten var konteineriseringen. Altså du putter en boks, og boksen var mye enklere å flytte enn en komponent. Og for å få det til, så er det viktig å endre på infrastrukturen. Og der vil du se når du ser serien, blant annet hvordan de da håndterer konteinere i en stor havn, og det er vist med en kortere sekvens av filmen. Så hvis det er tid, som sagt, kast deg over. Det finner internasjonalt eksempel på Melbourne havn som endrer det. I en periode så hadde jeg anledning til å være med og reise rundt i lag med noe som heter samferdselsutvalget i Møre og Romsdal, og vi var i Helsinki og så de lage en ny havn, og der løser de transportproblemet på en fantastisk måte ved at de har både tog og biltransport rett inn på havnen. Det er lagt utenfor sentrum, og det er lett å utvide kapasiteten om du trenger det. Men det gjør det altså at det er enklere å få til global godstransport. Så sier vi at det double stack er umulig å nytte i Norge, og det vet jeg sikkert selv sagt hvorfor. Double stack. Ja, nå var det rorodet. Her er det en vanekinne. Oppå der så ruller et sett med tog. Over der henger strømledningen i Norge. Hva skjer hvis du prøver å putte opp på en til? Sier seg selv, går det utifra. Slik at det er en del av den infrastrukturproblematikken vi har vært innom. Det går ikke an å bruke det samme typen togsett i Nederland, Tyskland eller hva det måtte være, som i Norge. For det er rett og slett et annet system. Og da er vi nesten over i kapittel 6, men bare si et par korte ting før vi går rett på 6. Det som er mest sannsynlig må reguleres er nærtrafikken i tette byområder. Kort og godt for det er for liten plass i forhold til hvor mange som vil være. Og det er først og fremst private biler som ønsker å være på vegen, og det betyr at biler som frakter gods og sånt får problemer å ta seg fram. Og som gjør at NHO, næringslivets hovedorganisasjon i Norge, ønsker seg mer regulering av bytrafikken. Så kanskje ikke bare første du vil tro. Grunnen er kort og godt, det er lettere å ta seg fram med gods i et bysentrum hvis det ikke er alt for mange private biler der. Det betyr at for å få avviklet godstransporten, som er altså intermodal, kombinert med andre, så er det enklere hvis du flytter havnen ut av sentrum. Jeg tror de har gjort et forsøk på det i Ålesund. Grunnen til at du ikke gjør det i Molde er at sentrum er 500 meter langt, og du er utenfor sentrum og du har gått 500 meter, så det er sikkert enklere å få til. Nå er det mer godstransport i Ålesund enn det er i Molde. Det ligger et havneanlegg på innsida av byen, som teker mesteparten av godstransporten i Molde, for eksempel. Men det du da ser er jo at du flytter en del av senterfunksjonen ut av sentrum, i Ålesund kaller det Moa, men om du dreger tjenestetilbudet inn til sentrum igjen, sånn som i Molde og kaller det Moldetorget, så kan du ha industriområdet utenfor byen, og det er de som har mest behov for godstransport, og på den måten slipper du problemet i sentrum. Så de skal nå summere opp på følgende måte å si: slus trafikken som går an ut av sentrum, lag ringveger sånn at de ikke må gjennom sentrum, unngå å ha tettbygde byområder med trafikk i, og så pass på å legge opp transportnett i sånn som havne, slik at du kan utvikle byen og slippe ekstra trafikken. Da skal vi snakke litt om prissetting, for kapittel 6 er mer om hvordan organiserer du transporten. Og det gjør du da blant annet ved at du setter pris på transporttjenesten.
Og så skjønte jeg da at det var ikke så lett å bruke tavla, så denne gangen skal vi bruke en figur som vi tar i boken og kopiert. Men vi har som vanlig da to hovedtyper marknad. Det er enten fri konkurranse, der aktørene tar prisene som gitt, og så tilpasser de seg med en kapasitet der de får dekket kostnadene, og den andre er at de er monopol, og selskapet selv påvirker prisen. Og det betyr at du kan få ulike transportløsninger, avhengig av hvor stort markedet er. Det er ikke urimelig å tenke seg at hvis det er et forholdsvis avgrenset marked, så vil du få et monopolmarked. Hvis det er et stort og omfattende, så er det lettere å tenke seg at det er mange aktører som vinner. Så derfor så er det ikke alltid sånn at det er konkurranse om kunden, og prisen varierer. Og da er vi over på figuren. Jeg vet ikke hvor mye du husker fra det, men det har sikkert hatt litt mikroøkonomi. Og det som står her er at å tilby transporttjenester vil være dyrt hvis det er en liten marknad. Så når de et minimum. Jeg tror vi har tatt den der litt lengre hit, men det er jo en helt annen ting da. Men du når et minimum, og fra, mens du kan si utvider markedet, så vil det koste forholdsvis lite ekstra å utvide kapasiteten, det vil si at driften er forholdsvis billig i forhold til kostet å investere. Så det som står da, at etter kort så vil markedet bli større, og kostnaden på å framføre transporten blir mindre og mindre, til du når et bottenpunkt. Og dette skal altså da være bottenpunktet. Greit. Det som da vanligvis skjer er at de som bestemmer den ekstra kapasiteten tilbyr av transport, det er grensekostnaden på engelsk marginal cost. Så det betyr at fram til A så vil det være sånn at det vil være flere og flere som kan få et tilbud om en rimelig transport. Fra omtrent A og utover så vil kostnaden stige etter kort, og det betyr at hvis det er sånn at etterspørsel etter transporttjeneste er avtagende, og det er det normalt å tenke seg, at hvis prisen er høy, så er det få som etterspørrer, og hvis prisen er låg, så er det mange som etterspørrer. Så vil du kunne nå et punkt der ute der etterspørselen, som du kan si, er forklart ved den prisen kunden er villig til å betale, bestemmer det tilbudet for da står det at kunden er villig til å betale der det koster, selskapet er villig til å tilby der det koster, for at de får dekket kostnadene, for prisen dekker kostnadene. Så det punktet C er da et fri konkurransetilpassning som gjør at transporttjenesten er omfattende og prisen for transporten er låg. Låg pris og stor mengde. Hvis det er sånn at det markedet er mindre, så kan det godt tenkes det er sånn at de som etterspør dette her er for få, så er det ene selskapet bestemmer seg for at det som avgjør om vi skal tilby, og fremdeles er det sånn at han er ikke helt heldig med å treffe skjæringspunktet, så derfor det skjer litt mellom fingrene på, men det er da her at det jeg får hvis jeg øker kapasiteten er gradvis mindre og mindre inntekter. Så hvis jeg senker prisen, så får jeg mindre ekstra inntekt. Derfor så betyr det at den grenseinntekten, marginal revenue, er gradvis avtagende. Her er jo null, og det betyr at den maksimale inntekten jeg kan oppnå, det er i punktet her, så tilby litt mer enn det der, gjør meg den høyeste inntekten jeg skal. Men det er ikke interessert i. Det jeg som selskap er interessert i, er at den inntekten jeg får ved utvidet kapasiteten, marginal revenue, er høy nok til å dekke de kostnadene jeg har ved å utvide kapasiteten i det punktet der. Og som sagt, egentlig er det der. Så, det som står der er, at det tilbyr A, flytter litt, til prisen R. For den inntekten jeg får å utvide fra A minus 1 til A, er akkurat stor nok til å dekke kostnadene, og utover det der, så tjener jeg ikke mer. Det betyr at jeg tjener mindre enn det det koster, så fra nå av så taper jeg på utvide kapasiteten. Men i dette markedet her da, så det er få kunder, så er prisen høyere enn når det er mange kunder. Omsett mengde er mindre, og grunnen til at det er mindre er rett og slett at du klarer ikke å presse opp prisen hvis du ikke reduserer omsetningen. Så selskapet reduserer fra C til A, prisen går opp fra T til R,
Och detta sällskap här täcker en mindre del av marknaden än hvis det var fri konkurrens. Så det du kan säga då är att i marknaden med många kunder vill det sannsynligtvis vara sådana att prisen är bestämt av som i fri konkurrenslösningen, men i segment där det är få kunder så är det sannsynligtvis få sällskap som opererar som tenderar till att de tar en högre pris själv om det är färre som brukar det. Så det är de två huvudtyperna. Fri konkurrens, att prisen är bestämt där efterspörseln sker gränskostnaderna, alltså prisen är lika gränskostnaderna. I monopoltillfället så är det monopolet som reducerar omsättningen, pressar prisen, och det som bestämmer det mest lönsamma för dig är att den extra intäkten som är mycket mindre än prisen täcker extra kostnaderna som är mycket mindre än prisen. Så det du ser här är ju att prisen täcker väldigt mycket av mer än kostnaderna. Men varför i alla dagar ska de ha den extra intäkten där? Jo, de ska delvis betala för investeringen, fasta kostnader. Men de får också betalt med att det är de enaste sällskapen som opererar. Monopolprofit. Okej. Okay. Så det är huvudpoängas i kapitel 6. Det finns olika marknader för transport. I det ena tillfället är det många aktörer, och det betyder att många får tillbytt godstransport till en rimlig kostnad, pris. Och så finns det marknader där det är väldigt få aktörer som är inne, och som gör att de som får transporttillbud må betala mer för transporten. Sammanläggande. Och det betyder att du kan välja mellan olika prisstrategier. Det kan gott vara sånt att samma sällskap tillbyr i konkurrens med andra, och så har de då egna kunder de transporterar för. Så du kan säga att du kan välja mellan och kombinera strategier. Hvis du vill läsa väldigt mycket om det här, så ska du läsa han som fick Nobels minnepris i höst, Jean Tirole. Han har skrivit väldigt mycket om det. Och för sällskap som opererar i detta marknad så finns det faktiskt sådana att hvis du är rädd för konkurrens så ska du sätta prisen så lågt att du häller andra ute av marknaden. I praxis så vill jag säga att hvis det är två sällskap som konkurrerar, sörg för att du tillbyr dina kunder eller de kunden som är där 60-65% av de, för exempel, så är det igen 35%, och ser bägge har samma kostnad så vill det inte vara lönsam för den andra att tillby. Så du ska sätta en pris som är så låg att det blir olönsam för konkurrenter att etablera sig. Vanligtvis förhandlar en pris om yttre styrka. Och det betyder att du kan påverka prisen, men du kan riskera att du får en kunde som inte godtäcker att du brukar styrken din. Så du måste vara villig till att finna en acceptabel lösning. Det är huvudpoängen i kapitel 6, sånt som jag läser. Du är en aktör som tillbyr godstransport, men det är inte säkert att det luraste du gör är att stå på kraven, men tvärtom är flexibel och pröva att finna lösningar. Och hvis bägge parter visar välvilja så kommer du fram till en lösning, och det är sannsynligtvis den bästa. Och det betyder att bägge aktörer kan ha en viss sammanfallande intresse för den som förhandlar om att få genomfört ett godstransport, alltså han som har behov för transport till en ställe. Förhandlar med en som tillbyr att göra. Och bägge två vet att det finns ett konkurrerande sällskap. Och det betyder att hvis detta sällskap som nu är i förhandlingar tar in för hög pris, så vill de som köper tjänster tänka som så, detta finner vi inte i, och så letar vi en annan aktör. Och det är lättare i ett deregulärt marknad som är globaliserat. För det betyder att det kan gott vara ett norskt sällskap som det stora dominerande i Norge. Men i den nya situationen så kan det gott vara så att när jag syns det är för dyr lösning för oss ett norskt sällskap, så väljer jag en utländsk aktör som ger mig ett billigare. Pass på att de har vinterdäck när det är vinter, eller kätting i det minsta när de kör på snöföra. I praxis så vill det vara så att ett sällskap kan värdera om de ska äga transporten själv eller leja den. I internationellt och globaliserat ekonomi så tror jag att de flesta vill leja. Själv om egen transporten ger det kontroll
och sikra dig transporten så att du undgår skador undervägs, så vill det framdeles vara det. För det är billigare, det är raskare, det kräver mindre resurser, det är förenklande för dig som ska genomföra transporten. Vi bara säger som så, här är godset, där är destination, du gör resten. Och det får så väl att säga att när destination inte är här, som jag kunde vara Sundmöre eller Molde, men är där, och som är låt oss säga sör Afrika, så är det mycket enklare att tänka sig som så, och detta här kanske vi brukar vara resurser på, detta kan ett transportsällskap ta sig av det. Då ringer med Maersk och det täcker sig av all logistiken undervägs, och du får en tredjeparts logistik eller i tillägg täcker sig av försäkring, finansiering och allt sammen, och du kan kalla det fjärdeparts logistik för exempel. Och problemet för ett norskt sällskap är att de vet ju vilka regler som gäller för att få detta godset in i Sydafrika och vidare in i Sydafrika. De vet inte hur det är regulerat, om det är lovligt eller inte lovligt och sånt. Och det är för enklare att lägga transporten. Men det är en fördel med egen transport. Själv om det är nog mer och mer vanligt att sällskapet som lägger transport har en fast transportör. Och han fraktar i fast låt säga, lastebilar. Och då kan du ha reklamen. Så för oss som är intresserade i fotboll och vet att det var ett fotbollslag i tippeligan på som heter Sogndal som var sponsrad av ett sällskap som heter Lerum, så ser du för tid till annan en lastbil som kör runt med väldigt stora Lerums reklam på, men det är näppe Lerum sin bil, för Lerum var väldigt flink musiker, så han hade alltså musik som hobby. Men jag tror aldrig han blev någon god lastbilschaufför, så jag tror det har varit stort sånt hela tiden. Att Lerum producerar saft och syltetøy, de bryr sig inte om transporten, men lite andra göra. Men de som gör det reklamerar för Lerum när de fraktar godset dit de ska. Men det enklaste är också att se, om vi kikar på en case-samling för global logistik, så vill du finna att det stora problemet, för exempel i Asia och Afrika och sånt, är att att få varor in, hvis de ska in till landet eller ut av landet, att det rätt och slett inte finns infrastruktur. Och därmed tillbaka till Hitler och Napoleon i Ryssland. Vägar ner där, de kan inte brukas på grund av att det är vår och vår lösning, och vägarna smuldrar upp. Det är den enklaste måten att visualisera på. Man snackar om miljöomsyn för livskvalitet kan vara en annan. Det betyder rätt och slett att hvis folk blir plagade av transport, så kan det förringa livskvaliteten. Så det är det talar för att det är mindre transportupplägg och mer miljövänlig transportupplägg som blir valt. Som jag sagt, dra till Bergen så får du höra om luftförorensning, dra till Oslo centrum så får du höra om stöj, etisk försöppling. Kommer inte på något akkurat här i Molde-området. Men det betyder rätt och slett att utformningen av infrastrukturen egentligen inte teker särskilt hänsyn till hur det teker sig ut. Men den viktigaste grunden till att du får problem, det är kö. Private bilar dominerar trafiken. Det är så många av dem att trafiken blir hindrad och går sent. I tillägg så går det in att du ska ju klareras, för det ska ju från ett land till ett annat, så du ska tolklareras. Det ska vara tryggt att komma fram dit. Och då tränger vi bara nämna Somalia i city, där du hade pirater på land. Vilket dagar man tryggt. Men det vi vet är då att i Östeuropa så kostar det mer att få fram gods, för det finns rätt och slett färre aktörer. Det finns mindre möjligheter att välja. Det är få av transportformen som är tillgängliga på enkla platser. Men hvis du vill läsa mer om trygg transport, så kan du läsa kapitel 6. Så då har vi igen 4 minuter för det är slut. Och det vi snackade om när det gäller prissättning är tillsvarande en win-win-lösning. Det betyder att den transportören tillbyr ett rimligare upplägg, är med på att ge
de som trenger transporten i transportopplegg. Og begge to hadde interesse av å utvikle den relasjonen, for begge to kan vinne på det. Transportøren, hvis han utvikler et bedre konsept for mer transport, transportbrukeren som trenger transport, for det altså en aktør som gir han enda flere tilbud. Så vinn-vinn-løsning er det som er understreket i læreboken, så sier jeg altså det er eller fellesinteresse mellom transportøren og selskapet som trenger transporten. Det er det andre. Og da kan man få mer stabile priser, man kan få et mer stabilt tilbud, først og fremst i form av volym, men sannsynligvis så forenkler transportopplegg, og det er lettere å få inn eller gjennom et nettverk. og etter kort så kommer man inn på elektroniske løsninger. Jeg skal ikke bruke mye tid på det i dag, men det med sporing er en. Men det andre er altså at du kan sitte i en lastebil som er fra vei fra Ålesund til Oslo, og ikke returlast, men det kan sitte noen som formidler transportoppdrag i Ålesund, og ringer og sier at når du kommer til Oslo, så leverer du på Alnabru, og så kjører du ut til Drammen, og der får du gods på returen. Og hvorfor skal noen fra Drammen til Ålesund? Jo, de skal studere internasjonal logistikk i Ålesund, og må ha med seg møbler og liknande, så de trenger lastebil. Og da får de den billigere, for at alternativet er at bilen kjører tom hjem igjen. Dette kommer man enda til når vi snakker om informasjonsleder. I tillegg, som var så vidt innom da, men kommer innom litt senere også, det er det som heter tredjepartslogistikk. Altså det betyr at du overleter din annen enn deg selv å løse logistikken din. Og da er vi over på det som jeg sa veldig tidlig. Det du kan få da er at når aktørene samarbeider og får til et samspill, så kan du altså få flere produkt utenom å øke innsatsen. Altså du får mer transport ved at du henter deg i Drammen tilbake, så det betyr at transportopplegget ditt enda egentlig på Alnabru, men ved gode løsninger så får du altså bruke lastebilen på retur nå, og det gir deg flere produkt for samme innsats, for de må attende til Ålesund uansett. Eller så kan du få den motsatte effekten, altså at du lager det samme produktet, men du bruker mindre innsats for å få det fram. Og den siste er at du kombinerer begge. Du får altså flere produkt med samme innsats, eller flere produkt og redusert innsats. Ble ikke det noe rundt? Ja, samme produksjon. Så en kombinasjon av øka produksjon og redusert innsats. Og da har jeg snakket med Trym og gjort en avtale om at når det begynner å klareres hva som kan være aktuelt av ekskursjonsdestinasjoner, så skal de få beskjed via Fronter, og han skal spørre dem via Facebook. Men enklere sagt er at vi jobber med å få 4 bedriftsbesøk. Vi prøver å få 12 studenter av gårde. Jeg har en bil, så vi trenger 2 biler i tillegg, blir ikke det, 4, 8 og 12, for å fare ut. Så skal jeg snakke veldig pent med dekan her og få penger nok til at det dekker utgiftene jeg har ved å komme deg til og fra. Og så har jeg gjort avtale at vi holder oss på fastlandet, så skal vi på i chipsverft, så skal vi heller dra til Fiskastrand, som er i Sula, uten ferja. Men da får jeg høre mer om. Det blir ikke før i mars, og da er vi ferdig. Takk for i dag, og ha en fortsatt god dag, og en god veka.